Rödluvan, en smått irriterad tonåring med huvtröja istället för den klassiska luvan, var ute på sin obligatoriska, lämna bröd och vin till mormor, runda. Det var 2024 och ingen gick egentligen i skogen längre, men GPSen i hennes mobil hade gått sönder, så här var hon, mitt i ingenstans. Vargen dök upp, iklädd solglasögon och en löjlig läderjacka. Tjena tjejen, vart ska du? Sa han medan han tuggade på något som såg ut som veganskt proteinpulver. Till mormor. Hon har väl tappat sitt wifi igen eller något, suckade Rödluvan och rullade med ögonen. Vargen nickade som om han brydde sig. Jaha, men du, varför inte plocka lite selfies med de där blommorna? De skulle nog ge dig fler likes. Rödluvan skakade på huvudet och fortsatte mot mormors hus. Vargen, snabb som alltid, tog en elsparkcykel och susade iväg till mormors stuga. När han kom fram knackade han på dörren. Mormor, det är jag, din Uber Eats. Innan mormor hann svara rusade vargen in, stoppade mormor i garderoben och rotade igenom hennes garderob tills han hittade en rosa morgonrock och ett par tofflor. När Rödluvan äntligen kom fram och såg vargen i sängen höjde hon ett ögonbryn. Mormor, varför ser du ut som en influencer på en dålig morgon? För att få fler följare på TikTok min lilla, sa vargen och blinkade. Hans tänder vitare än någonsin, tack vare sin nya tandblekningssponsor. Right, och varför har du så stora öron? Bluetooth-hörlurar, obviously. Jaha, och de där tänderna då? Whitening strips. Vill du ha en rabattkod? Innan vargen han erbjuda en affiliate -länk, dök en jägare upp. Men han var egentligen mest där för att fånga Pokémon med sin AR-app. Efter lite förvirring och ett par dåliga skämt om dålig mobiltäckning slängde han ut vargen och befriade mormor. Rödluvan suckade. Kan vi bara beställa pizza nästa gång?